Hej och välkomna till magister Karlströms lektion om aria. Och aria är storleken hos en yta. Börja med att visa ett tecken som ni kanske de flesta känner igen vid det här laget. Här. CM och sen tvåa uppe ovanför M-et. Vad kan det betyda? Jo, det betyder kvadrat. Centimeter. Vad är då en kvadratcentimeter? Jo, det ska jag visa här. Om jag skriver här en etta, skriver jag mitt tecken kvadratcentimeter lika med. Då ser ni nu att en kvadratcentimeter är, där har vi centimeter. Där har vi en centimeter. Där har vi en centimeter. Där har vi en till centimeter. Nu ser ni ju att formen på det här är en kvadrat. En kvadrat är ju där alla sidor är lika långa. Den här sidan var en centimeter, den här sidan var en centimeter, den här sidan var en centimeter, den här sidan var en centimeter. Då är det en kvadratcentimeter. Om jag har två kvadratcentimeter då, vad kan det vara då? Hur ska det se ut då? Jo, då kan det se ut så här. En. Så fyller jag en till. Så har jag två stycken kvadratcentimeter. Då ska jag visa er en till här. Då säger jag 4 kvadratcentimeter är lika med. Då kan den se ut så här också. Nu kommer jag lägga in en ny variant av en area som jag har här framför mig. Ser ni den där? Antingen så kan jag ju räkna om varje kvadratcentimeter med ett centimeter var för sig, och då blir det 1, 2, 3, 4, 5, 6, och då har jag räknat i mitt huvud. Om jag ska visa det när jag räknar ut det på papper, då har jag gjort så här: 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 är lika med 6. Så den här nu är alltså 6 kvadratcentimeter. Men om jag då vill göra det lite lättare för mig, då ser jag kanske här, jag ser redan ett mönster, att kolla här. Här uppe är 2, här är 2 och här är 2. Då har jag helt plötsligt tänkt så här. 2 plus 2 plus 2. Och det är också lika med 6. Vänder jag på steken. Oj, kolla! Vad händer då? Då kanske man ser ett annat mönster. Och det gör jag faktiskt. Jag ser nu att jag har 3 på den övre raden och 3 på den undre raden. Då tänker jag så här. 3 plus 3 är lika med 6. Så, vad är då arean för den här? Jo, den är arean har är 6 kvadratcentimeter. Nu ska ni få en uppgift av mig som ni kommer få lösa i klassrummet. Att jag lägger ut den här. Och så ska ni nu få lista ut arean på den här. Så lycka till och på återhörande. Tjing tjong, hejdå!